är tisdag och idag är det dags för en storytime. Jag har aldrig i hela mitt liv varit rädd för spöken. Aldrig i hela mitt liv. Jag har aldrig trott på sånt, aldrig trott på andar eller väsen eller vad man säger. Men efter en händelse, men efter den här händelsen som hände för ungefär en månad sedan, så har jag börjat så här känna: finns ni? Eller är det bara påhitt, precis som enhörningar och jättar liksom? Jag har känt mig så osäker på sistone. Jag har känt typ att man har blivit så här, jag har blivit mer mörkrädd, vill inte gå ensam mer. Och allt på grund av den här händelsen som hände. Och den höll bara på i några sekunder, och sen var det borta. Men det har påverkat mig så otroligt mycket. I alla fall, vad är det här då för händelse? Jo, ni kan läsa det nere. Det står precis vad det här handlar om. Sömnparalys. Det har pratats ganska mycket om det här på senaste tiden. Och innan de började prata om det, har inte jag förstått vad det var för någonting. För jag har känt så här förut, det har hänt förut, men jag har inte fattat vad det är. Och sen när jag hörde om det här, så förstod jag, det är exakt det där jag har haft, eller har, eller upplever just nu. Okej, okay, så vi tar hela historien från början, tycker jag. Okej, okay. För ungefär en månad sedan hände det här då. Jag och min syster skulle gå och lägga oss som vanligt, inga problem. Det var skola, det var mitt i veckan. Vi skulle gå och lägga oss. Jag satt upp en stund och på med min telefon, precis som vanligt. Efter ett tag så hörde jag att min syster skulle gå in på toan, som är precis över hallen. Jag hör, hon går in på toan. Då tänker jag, men då gör jag mig också klar för att lägga mig, för jag är trött. Jag lägger mig, och precis i den stunden så kommer en jättekonstig känsla i kroppen. Det är liksom så här, jag blir superparanoid liksom. Det går inte att beskriva. Alltså jag fick känslan av att går det någon i trappan liksom, för trappan är precis under för mitt rum så här. Jag liksom hörde att de gick i trappan, även om det inte var någon som gick i trappan, så hörde det. Och den känslan var så stark, för att någon går i trappan. Och så fick jag även känslan att min syster var på toan, men hon har inte gått ut än. Eller har hon gått ut? Eller hon fortfarande kvar på toan liksom? Vad har det hänt någonting med henne? Jag vet inte om ni någonsin har känt den känslan av att ni har en så stark känsla av att något är fel, men ni vågar inte göra någonting för att ni är så rädda. Även om det inte är någonting, det är bara paranoia. I alla fall, den känslan hade jag. Så att jag låg i sängen, skiträdd för egentligen ingenting, men skiträdd för att jag hör saker och känner obehagliga saker. Efter ett tag så släpper jag då det här allting, och jag somnar, obviously, jag somnar. Jag somnar, det var ungefär 2 timmar, jag hade hunnit somna. Och jag är en sån här tjej som att när på natten så vaknar jag väldigt ofta. Jag vänder på mig, jag går och dricker, jag går på toa hela tiden. Jag är ingen som ligger still och sover, jag rör mig ofta. Så, nu kommer vi till det väldigt konstiga delen. Jag har redan haft den här jag har redan varit paranoid, jag har redan varit rädd för ingenting. Väldigt konstig känsla. Nu kommer det läskiga, okej? Okay? Jag vet att jag vaknar, jag vet att jag är vaken, men jag ser ingenting. Det är helt mörkt. Alltså, jag är vaken men jag kan inte öppna mina ögon. Jag kan inte röra mig alls. Tänk i den känslan. När jag ligger där, helt paralyserad och kan inte öppna mina ögon. Alltså det är liksom så här. Man kämpar, okej? När jag ligger här och försöker öppna mina ögon, panikslagen, så får jag syn i huvudet. Jag får en känsla av att någon går in i mitt rum. Att den ska, alltså jag får rysningar nu när jag sitter här och säger det här. Okej, känslan av att någon, alltså verkligen någon, går in i ens rum. Jag kan inte se någonting och jag kan inte röra mig, men jag får känslan och synen, alltså i huvudet, av att någon, en skugga går in i mitt rum. Den är kolsvart.
Jag hade verkligen panik. Och det här, alltså det här höll inte på länge. Alltså max 20 sekunder eller någonting. Alltså fort verkligen. Men jag får den här känslan och jag får panik själv. Alltså hjärtat spökade verkligen med mig, för det dunkade så fort. Inte normalt. Så jag har panik. Jag börjar att försöka andas, alltså i takt så här. Det går bra. Och precis efter tredje andetaget så kan jag öppna ögonen. Det är som det var någon. Klockan är 11 på morgonen när jag sitter och äter nachochips. Jag kan öppna mina ögon. Jag ser runt omkring mig. Det är ingen här. Jag hör min syster, hon är på sitt rum. Allt är normalt. Jag är skiträdd och självklart vågar jag inte gå upp till toan. Och jag vågar inte somna om igen, så jag ligger där med min telefon och försöker fiffla och bara få bort det precis som hände, för jag har panik. Man fattar ingenting. I alla fall. Alltså, slut somnar jag. Jag sover hela natten. Jag vaknar igen. Sen det här då så har jag haft en sömnpaus till, men den gången var det väldigt lugnt. Jag somnade som vanligt. Sen så var det samma sak. Jag kunde inte röra mig, jag kunde inte öppna ögonen. Men det här höll på kanske 3 sekunder bara. Det gick väldigt fort. Jag vet inte ens om man kan kalla det sömnpaus. Jag vet inte ens om man kallar det här för sömnpaus. Men jag känner bara att det alla berättar, de flesta berättar om att de har sina ögon öppna men de kan inte röra sig. Jag hade inte mina ögon öppna, men jag var vaken och förstod att det var något som var fel. Så jag kallade det för sömnparalys, så får ni säga att det är fel om ni nu vill det. Men jag kallade det för det, och jag tror det var det. Det som hände innan dock med det där, att jag var väldigt rädd för något i trappan eller att någonting var fel, jag vet inte vad det var. Ingen aning vad det var alls. Men det kanske hängde ihop någonting, jag vet inte, i alla fall. Detta är i alla fall min sömnparalyshistoria och det är absolut äckligaste jag varit med om. Och sen dess har jag blivit, jag är redan väldigt mörkrädd, men nu har jag blivit ännu mer mörkrädd. Alltså jag hatar mörker, jag har drömt fler mardrömmar, jag har drömt om att jag blir jagad av skuggor. Det har varit hur konstigt som helst. Så jag säger det bara, om ni har varit med om det här, ni förstår mig kanske säkert. Ni förstår paniken, om ni ens få panik. Ni kanske får det hela tiden och bara känner att det är en vanlig grej. Jag vet inte. I alla fall, jag har inte haft det så ofta och nu när jag har haft det känner jag bara, bara det inte blir som den gången så är det okej. Då får det hända. Men inte annars. Hoppas ni gillar den här videon. Tryck på den röda knappen där ner. Då får jag motivationen att fortsätta. I alla fall, hoppas ni gillar videon och så ses vi nästa tisdag. Tills dess får ni ha det så bra. Sköt om er och lägg er i tid. Lägger i tid, säger jag bara. Hejdå!